Tjena, det är Hampus här igen och välkomna tillbaka till Skrattoasen. Eller ja, Rollercoaster, som det också heter. Själva spelet heter Rollercoaster och parken heter Skrattoasen. I alla fall, jag ska se hur långt jag kommit här. Jag har nu, den här kvar har jag att infria. Minsta parkvärde, 50 000 blir det. Så det är väl bara att vänta egentligen. Jag tror inte det... Det var någon som förklarade mig senaste gången att... minsta parkvärde, då är det alltså många pengar jag har lagt på... Eller, ja, det är nog... Okej, okay. Jag måste nog bygga något mer då. Det är nog hur många pengar jag har lagt på parken då. Då är det så här, jag bygger någon mer här. Kan bygga en sån här kanske. Kaos. Den blev bra. Den ser rolig ut. Men det är väl samma sak som den här va? Nej, jag hade ingen sån. Okej. Det var någon förra parking jag hade en sån. Hur kan en bankomat gå sönder? Ja, det är väl inte så konstigt kanske. Men ändå. Okej. Sätter den där. Sätter vi den där. Nu är det bara att göra ingångar till denna. Oj, vänta. Nej, det var en kögång där. Åh, nej. Ja, men det är inget. Vi kan nog göra så här ändå. Ja, det kanske inte går. Okej. Vi måste hitta på någonting här. Någon mer skin här eller? Ja, nu tar vi bort den så. Och så nu åkte de bort där borta. Men det gör inget. Ska vi öka upp den så. Ska vi göra den så. Kan folk, och du får inte komma ner tyvärr. Så, nu kan folk komma dit igen. Nu ska den... Vi ska göra en tillgång här faktiskt. Så här tror jag. Borde bli bra. Så, okej. Okay. Och sen gör vi en utgång där. Och sen en kögång här. Så där. Nu så. Oj, shit. Vänta. Nej. Så, nu. Så, nu kan folk åka dit med. Får nog öppna den här. Så, det är bra. Så, vad fint. Oj, jag skulle kanske skjuta ner ett färg med. Vilken är det? Oj, vänta. Oj, du är sann magnat. Nice. Då har jag klart den här parken med. Jag skiter i den här, den får vara så. Men ja, det är en nice park det här. Jag tror jag lämnar den så. Jag vill gärna fortsätta nu i spelet. Spara kan vara bra. Jag vet inte vilken det är. Bara... Okej, okay, jag kan spara först. Nej, förresten, det vill jag inte alls det. Jag vet inte vad som händer. Okej, nu ska vi se. Nu har jag stått upp en till här. Men jag ska nog köra den här först då, så jag kan köra igenom alla. Det försvunna Atlantis. Det försvunna staden är tillbaka. Använd Atlantis-legendens för fabulösa skatter från djupet. På rätt sätt när du försöker skapa en park som självaste Neptunus skulle vara stolt över. Okej. Okay. Finns det ingen normal park? Ja, skitsamma, jag kör den här. Det blir bra med den här. Ja, jag är säker. Spara först. Vilken ska jag spara på då? Den blir nog bäst, tror jag. September. Shit, det var länge sedan. Jaha, vänta. Ja, det är skratt. Det är skratt och asen. Okej. Okay. Kan vara sparen som ny då. Så, nice. Rollercoaster Tycoon 3. Ladder of Susha. Nu vill jag passa på att tacka alla som har varit kollat på min livestream i... Vad blir det nu? Igår blir det. Nej, i förrgår för er som tittar på videon. Jag vet inte hur det blir. Men i onsdags i alla fall. Så tack för att ni var där. För er som var där. Okej. Okay. Du. Total månatlig. Månatlig. Förmodligen. Alltså i månader då. Förmodligen. I månader. Men jag vet inte. 250 000. 250 bara. Minsta parkvärde 20 000. Besöker en Pokoplex 50. Och så samma här. Okej. Okay. Okej, okay, nice. Vad hände här? Var det inte någon här? Så det var någon som gick här. Nej, det var bara jag. Inte jag som gick där, men det var någonting som jag bara inbillade mig. Var ligger Atlantis nu då? Det måste vara den här staden här. Det verkar ju vara ruiner lite överallt här. Ah, ja, skitsamma. Jag kan nog bara vara på en speciell yta och... Okej, okay, skitsamma. Var är ingången nu till den här parken? Det blir utmaning. Hitta den. Här eller? What? Ah, här.
Oj, shit, vad... Vad jobbig. Okej, okay, man kan antingen gå trapporna här då. Eller så kan man åka hissen här. Okej, okay, då förstår jag det. Och vad är det här då? För det här är bara dekoration. Hmm. Jag vet inte faktiskt. Okej, okay, poolkomplex i alla fall måste jag göra. Jag kan också göra det typ här, lite så här i luften så här. Det hade varit coolt. Så bara kolla så att det inte kostar att göra en stöd. Nej, jag tror inte det. Okej, okay, men... Okej, okay, det börjar komma in folk här. Vi kan börja göra kopen. Poolkomplexet. Här. Ja, där. Så. 4, 5, 6, 7. Så gör vi bara 1, 2, 3, 4, 5. 5 där. Så. Ska nu göra 7 här faktiskt. Eller 1, 2, 3, 6, 7, 8. Oj, det var 7 redan. Shit. Tar vi bort. Då tar vi båret. Okej. Ska vi ha strandkanter med kanske? Det heter ju inte strandkanter egentligen, men nästan. Oj. Oj. Palmer. Hata palmer. Alltid i vägen. För mig. Så. Det där blir inte bra. Det blir inte alls bra. Så det tog vi bort. Okej. Så. Vad coolt det blev. Här skulle man kunna ha ett hopptorn ner så. Åh, vad smart det är. Åh, vad smart det är. Gör vi så här. Så. Och sen. Så gör vi här nere va. Så man kan ha den ännu lägre där faktiskt. Vi bara kan. Oj shit. Åh. Ja, ta bort. Hur långt kan man sänka den egentligen? Så kolla det. Oj, den gick ner ganska lågt. Vi kör den här vid ungefär strandhöjd då, tror jag. Och gör den så. Så ungefär. Så, och sen den likadant. Okej, det blev nog rätt, tror jag. Där ska vi inte ha en sån förresten. Så, så ska det vara. Vi ska ha en sån där nämligen. Dabadabadab. Dabadabadab. Okej, där och sen där. Sen där. Vi skulle kunna öppna på komplexet så länge liksom. Så kan vi få folk på köpet liksom. Lika bra. Vilken är mest atlantisk här nu? Det är väl den kanske. Jag vet inte. Sätter den där. Okej, öppna. Och så ska vi ha en gång in med. Det kan vara bra att ha. Det är äventyr här med. Så. Det var det. Man kan ha flera omklädningsrum tror jag. Så kommer det mer in liksom. Kommer mer folk. Kan nog ta och sänka priset här va. 50, det brukar. Okej. En till kanske. Där. Och där. Och där och där. Så, nu blir det bra. Nu blir det strålande. Okej, så. Och så. Nu är alla öppna tror jag. Yes, alla är verkligen öppna. Okej. Nice, då ska jag bara göra gångar till dem här. Så är jag färdig sen. Så där. Så, perfekt. Nu kan folk komma och bada om de vill. Okej. Ska kanske fixa... Oj, shit. Hiss, ett hurtig nödstopp. Har jag ens någon mekaniker? Ja, det har jag. Okej. Kanske ska... anställa några till här. Bara sätta dem här. Så. Nice. Snurran. Det är bra. Den låter kul. Åh, det är... folk har redan börjat gå och bada här. De är ivriga till att bada. Okej, nu ska vi göra hopptorn och stegar. Lite hopptorn. Trampolin heter det. Där. Shit. Oh, shit, what? En utmaning. Atlantis stil. Atlantis ambassaden avser att marknadsförande sin utfunna stad och betalar för att bygga minst 2 temaattraktioner i Atlantis stil på en månad. Ja, men det fixar vi. Det fixar vi. Så bara se, vad är Atlantis stil då? Antog jag den utmaningen nu? Nu hann jag inte med här. Ja. Okej. Okay. Attraktion i Atlantis stil. Vilka är det då? Är det den? Ja, det är den. Okej, okay, nice. Jag tror inte...
Det här är nog inte ens Atlantis-stil, tror jag. Nej, det är det inte. Det var normal stil det. Här då. Det går inte där heller. Jag måste ju ha någon attraktion i Atlantis-stil först. Det finns ju ingen. Det är bara liksom rymd och vanlig. Måste finnas någon. Nej. Jag har inte ens några. Jaja, får se till att låsa upp några till dess då. Jaja, stegar. Där ska vara en. Oj, han gick i där, det gör inget. Oh no. Oj, nej. Nej, vad gör du? Ah, nej. Au. Oj, shit, inte så konstigt att de håller på och skriker. Ja, ah, jag ska rädda er. Oh shit, det här är inte bra. Åh, jag tror han. Nej, det gör jag inte. Fel. Där. Nu överlever de, tror jag. Shit, alltså. Så, nu överlever de. Nu kan de vara där och simma. Kommer bli så här massbefolkning här nu. Men det, ja, det gör det inget. Okej, jag får se till att connecta dem här lite fort. Okej, hörni. Det blir större här, jag lovar. Bara lugna er. Sådär och sådär. Nice! Det går bra det här. Oj, shit, den var lite för hög. Ja, ah, vad händer? Där. Aj, för långt ner. Ah! För långt ner! Där! Så. Nu funkar det bättre. Nu, oj, nej, den var lite fel. Det är svårt det här, man måste sätta allting rätt. Så. Så. Och sen den med. Sådär. Oj nej, det är en till. En till. Och där. Okej. Lustiga huset. Den tror jag inte är Atlantis-stil. Kunde ha varit, men... Tyvärr. Ja, det gör inget. Jag bryr mig inte längre. Det är inte ett av mina mål i livet längre faktiskt. Tyvärr. Så tror jag. Ska man göra den en till kanske? Jag ska nog göra den en till. Vi kan... Oj shit. Ah. Vi gör den så. Och sen ska vi göra... Så. Okej. Det blir lagom. Simla coolt alltså. Mycket farliga pooler. Åh nej! Nej! Böter! Det är inte bra. Paus. Okej. Vi måste ju en trappa upp här på något sätt hade jag tänkt. Vi ska se hur man kan göra det. Här tror jag. Nej, det var berg i vägen. Okej, vi kan göra en sån. Där, nu. Nu händer det grejer. Måste jag faktiskt ta och hålla med mig själv. Så. Nu är det bara att bygga upp här. Shit. Okej. Så. Så. Oj, shit. Jag är inte bra på det här med trappor. Nu ska vi se. Nu är det bara att bygga upp en sån. Sen. Så. Titta. Fint. Nu kan folk gå ner. Gå upp och ner. Hur är det här farligt? Jag fattar inte det. Den kan ju inte vara för högt upp i alla fall. Förlåt. Jag måste bara ändra en grej. Så gör den ett steg mindre. Eller, oj. Men, va? Varför går inte det här? Va? Hallå? Varför går inte det här? Nu förstår jag ingenting. Den satt ju bara alldeles nyss ju. Men. Du, om du, ni flyttar på er kanske det blir mycket. Nej. Vi gör så här då. Om vi låtsas att vi ska ha en pool där. Vi gör så här. Vi låtsas att det ska vara en. Oj. Nej. Där. Vi låtsas att det ska vara en pool där. Ehe. Det gick inte heller. Okej. Så. Nu borde det gå. Så. Titta. Okej. Nu låtsas vi ta en pool där. Och sen sätter vi ett hopptorn där. Och sen sänker vi poolen. Ha ha ha. I'm so evil. Titta. Nu funkar det. Ha ha. Vad var det jag sa? Okej. Här ska vi ha lite mer roliga grejer tror jag. Vänta, är det inte så öppen? Hur är den öppen? Det är samma poolkomplex.
Okej, nu ska vi göra lite specialgrejer här med. Typ en sån där. En sån där. Lite stegar. Så. Det kan inte bli natt på den här världen, verkar som. Det är bara bra för mig. Och sen ska vi ha lite solstolar, så det glömde jag på den andra stället. Här behöver vi behöver inte ha några parasollstolar, tror jag. Jag tror inte folk vill ha det. Jag tror inte folk vill ha det alls, faktiskt. Så där, nu har ju Hiss gjort ett nödstopp igen. Det var ju dumt, det. Hur mycket jag nått här nu egentligen? Ja, jag har nått det där i poolkomplexet. Ja, det gör jag inget. Jag kan göra ordning poolen till nästa, liksom. Den här delen blev nästan bara typ pool. Förlåt. Jag gillar poolar, som ni kanske ser. Okej, och så några här med. Som ni ser så är jag väldigt obsessed med poolar just nu. Särskilt poolstolar. Så! Nej! Mekaniker 2 funderar på att säga upp sig. Det var inte så bra. Det är ju inte mitt mål med han. Du, vet du vad? Vet du vad? Vi gör så här. Du, om du kommer hit så. Nu promotar vi dig här. Nu blir jag nog glad. Nej! Vi promotar han igen. Nu blir man glad! Titta! Haha! Nice! Okej, de fortsätter hoppa ner här. Ja. Nice. Jag hade aldrig vågat här. Kolla här. Det är typ skydiving typ. Nej, inte skydiving. Vad heter det? Typ högdykning eller så. Åh, hungriga! Okej. Okay. Matstånd ska vi göra nu. Det går fort här. Matstånd. Nu fick jag en attraktion som heter Discus. Det gör inget. Börja. Oj, aj. Bajs. Fel. Så. Nu gör vi om det här. Gör om och gör rätt. Sådär. Nej, sådär. Så nu. Och så gör vi det så här. Och sen öppnar vi den. Sen ska jag lika något med dryckestånd. Där. Sådär. Så, nice. Nu ska vi ha en Subway med, tänkte jag. För jag såg att det fanns Subway-mackorna. Så vi gör det. Se varför jag hade Subway någonstans. Där. Det är inte riktigt Subway, men nästan. Sådär. Och sen dricka med. Rymdshake. Passar kanske inte riktigt till min park, men i alla fall. Ny attraktion, Späckhuggar Show. Den ska vi också ha. Jag måste bara kolla en grej, för jag tror att man kan ha någon sån här verktyg. Som gör så att man ser så här olika teman. Så här typ, vänta nu ska vi se här. Här. Där, nu ska vi se här. Här kan man se hur de olika temana är. Okej. Så man ser att det som är typ brunt, det är äventyr. Det som är blått, det är lite science fiction och Atlantis. Atlantis, ja. Nej, det måste vara science fiction då. Här är Atlantis, för det här är... Det här stället är så här typ ljusblått här, så det är Atlantis. Sen har vi, det här är ju science fiction. Typ rymdhissar och sådär. Jag vet inte varför de skulle ha det i en Atlantis-temapark, men ja. Ja, det är lite coolt. Jag tänkte bara att visa den. Späckhuggar Show fick vi ju, den ska vi göra. Jag tror det är en här, tror jag. Död! Frågan är, vad sätter vi den då? Kanske. Vet inte. Här kanske. Nej, det. Den måste vara i vatten, va? Den måste vara i vatten. Du, vi kan sätta den här. Bredvid Atlantis vattnet. Så det är va? Nähe. Nähe. Varför går det inte? Varför går det inte? Jag lovar att det har gått. Nähe, det vill sig inte. Okej, okay, ja, då skiter vi den. Då skiter vi i den. Lustiga huset fick jag med, den kan vi sätta ut. Det är kul. Det var någonting jag gillade att gå på när jag var liten. Där. Tror det var lustiga huset, va? Ja, det var det. Så. Då ska vi connecta en gång här. Man kan välja såna här olika, va? Vilken är Atlantis-style nu då? Den eller? Äventyrstema. Jag tar den med äventyrstema. Det är det bästa antagligen. Och sen där.
Ta bort den där. Så. Så där. Får ligga precis allting ligger bredvid. Det här matståndet här, men det gör inget. Så där. Ny attraktion, safari transport. Vi ska göra en safari i nästa park, tänkte jag. Den här parken är lite dålig för safari, för den är helt så här vattnig och sådär. Så det är nog så bra. Var inte den här poolen snygg? Jag tyckte den var jättesnygg. Det är ganska många som badar nu. Vad ska jag ha med? Jag bara spammar parken med attraktioner nu. Så. Rörelsesimulator. Det finns ingen sån här typ högton eller så här ton. Kissing Tower. Är det den? Oj, shit, fel. Om vi bygger upp den lite här. Så. Och sen gör vi som en gång ner. Gör det nu direkt. Det blir bättre. Du har fått böter. Mycket farliga pooler. Men den är inte farlig. Det är bara jag som har experimenterat lite. Det betyder inte att den är farlig. Bort. Nu ska jag så här. Nu gör vi en vattenskana här istället. Det är precis så jag inte hinner det. Shit också. Ja, jag gör det nästa del. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i nästa del, som sagt. Så, hej då. Oj, nu kom den upp här. Ny uppfinning. Stort takfönster. Jag bryr mig inte. Så, hej då.